Som tar ner på bröstet, lägger tillbaka den till Pablo som tar på ett skott. Försöker nå Haddad in i straffområdet, når honom också. Och avslut med rädda som målvakten, ett nytt skott. Tillbaka till Haddad in i straffområdet, landar hos Furen som går på avslut och är ribban. Ner mot kortsideslinjen, in mot mål, landar hos Nahir som går på avslut och via målvakten ut på högerkanten. Oi, loistava torjunta Arnold Usanovilta. Usanov aavistaa oikein ja ottaa alakulmasta kiinni. Tämä oli iso torjunta, jos mikä. Se oli hieno, se oli hieno. Usanov pelastaa nyt kyllä joukkueensa ja tästä TPS-rajaheitosta totta kai pitää painetta yllä. Ja TPS kannattaa kiintoutua huutamaan ja kyllä syystä oli. See, heaven's got a plan for you.